Ja, då kör vi. Vad vi behöver för att göra ett ljus med en liten tomtefigur på är naturligtvis ett ljus, tejp, sax, embossingfön eller hårtork, vilket som, servetter naturligtvis och lite vaxat bakplåtspapper. Och vad vi börjar med är att vi klipper ut den delen av servetten som vi vill ha. Och för att det ska gå lite fortare, för ni ska slippa se mig klippa, så har jag klippt ut mittentomten. När den är utklippt, jag klipper så nära tomten jag kan. För att det brukar bli bäst så. Då tar vi bort, det finns två lager servetter som ska tas bort ifrån den här. Och det kan vara lite klurigt ibland, har man otur så går den sönder. Men vi hoppas på tur. Annars så får vi göra om filmen igen. Titta, det gick bra. Då har vi tomten så. Nu tänker jag sätta honom på baksidan på ett ljus som jag redan har använt. Som jag har redan gjort på andra sidan. Så sätter vi honom där. Försöker vi hålla trycka dit honom så att han sitter någorlunda rakt. Och sen tar vi det här bakplåtspappret som jag hade och det lägger vi över. Så. Och tejpen, den tänkte jag att den kan man tejpa på baksidan med, men jag håller istället. Det blir himla varmt om fingrarna när jag håller. Så jag trycker fast så att jag försöker få ut alla luftbubblor. Så. Och sen kör vi bara embossingfönen på. Och tänk på att nu kan det bli himla varmt. Man ser direkt när det börjar få smälta också. Så man ser så fort det händer och man ser när man är klar. Jag ska bara låta den här bli lite varm först. Jag testar den. Och säger aj, säger jag för att jag bränner mig. Så, det var kraft i den. Superkraft. Nu vill den inte där och då får jag försöka dra lite i pappret och hålla det lite rakare. Få bort bubblorna. Så, vi testar igen. Nu. Så snabbt går det. Tror jag att vi är klara med den sidan. Vi testar. Vi drar bort. Så hoppas att det inte fastnat något på vaxpappret. Tada! Jättefint. Så enkelt är det. Sätta på. Man kan använda vilka servetter man vill. Här var tomt ljus. Det ska jag inte visa. Vi visar den andra tomten. Och oj, där rullar det runt. Och den stora tomten. Så. Färdiga att ges bort på glöggkalas. Eller ställa på bordet själv. Tack så mycket.